Ok, Bale. Snabbt nu. Sprid ut också. Jag börjar springa. Kolla framåt. Right. Jag har hoj. Ja, plocka upp. Lasa mannen. Ja, det, vi har en liten... Det är inte en sidovagn. Och nu kommer ringen. Kan inte det ha varit den coolaste entrén ni någonsin sett? Tack. All right, kolla ut nästa ställe, boys. Så kör jag ensam här. Hade jag varit ni så hade jag varit orolig när cykelpistol kör motorcykel. Ja. Precis. Jag förstår inte vad du snackar om. Nej. Jag älskar att du tittar. Jag tycker att du tittar på Åh, oh, det var kul. Nej, vi grabbar, vi måste stanna och göra upp ett liv. Stanna där uppe. Förlåt. Jag är säker.